Hej och välkomna tillbaka till kanalen och till vår topplista Sveriges 100 bästa burgare 2024. Vi är Burger Dudes och tillsammans så driver vi världens största webbplats för recensioner av hamburgare. Vi har recenserat över 750 hamburgerrestauranger från 60 länder och bara i år har vi faktiskt recenserat över 200 hamburgerrestauranger. Innan vi dyker in och diskuterar vilka burgare vi tycker har varit absolut bäst så vill vi prata lite grann om det gångna året. Vi har haft ett smått fantastiskt år. Vi har rest mer än någonsin och vi har testat fler burgare än någonsin. Vi vet att det har varit tufft för många av er där ute, men vi ser också att ni kämpar och vi ser också att det växer och blir bättre. Att det öppnar nya ställen och att det händer nya saker. Vi tycker att det är jättespännande att nu för tiden så hittar man många av de bästa ställena utanför citykärnorna, utanför storstäderna och det tycker vi är en fantastiskt rolig utveckling. Vi började 2023 med att lansera topplistan. Sen så fortsatte vi med vår YouTube-kanal där vi gjorde testköket där vi testade olika ingredienser. Vi lät AI designa en burgare. Vi åt på massa olika restauranger och åt hela deras meny, bland annat på Burger & Beyond, på Bleecker och på 100. Men även restauranger i Sverige. Sen så reste vi också väldigt mycket och kartlade scenen både i Sverige men också utomlands, bland annat i Brasilien, i USA och i Spanien. Det har varit ett väldigt roligt år på YouTube för oss. Det har hänt väldigt mycket det här året och vi är sjukt imponerade över kvalitetsökningen som skett i vårt avlånga land. Men med det sagt, då gör vi den här djupdykningen och presenterar våra 10 favoriter. Ja, men då är det dags att utse Sveriges bästa burgare 2024. Är ni redo? Yes. Men vi har ju lite andra priser som vi också ska dela ut som inte bara är topp 100-listan. Jag tänkte, du hade väl lite... Yes, jag har listan här. Facit i hand. Ja, vi börjar faktiskt med årets nykomling och det är Andy's Burgers i Eslöv. Vi var ju riktigt impade av liksom nivån på burgarna, speciellt kontra priset. Ja, alltså sjukt prisvärd. Att man kunde dubbla köttet utan extra kostnad var nästan en religiös upplevelse. Ja, nej, det var klart. Det är alltså jättegod burgare och superkul med en nykomling liksom, i Eslöv. Nästa är årets klättring och det är Smashem i Kungälv. Vi fick ett riktigt månadsexemplar i början av året. Just det. Och gav dem 2 av 5 i betyg. Och sen testade vi nu senast för att folk klagade verkligen så här. Ni har verkligen missat någonting. Testade dem igen. Superbra. Höjde till 4. Ja, och det är ju det som är svårt ibland när vi recenserar. Att vi kan ju bara recensera den burgaren vi får. Och den första burgaren var verkligen inte så bra. Så att det är skönt att vi fick ge dem revansch. Och det är inte alltid vi har möjlighet när det är resor. Superkul att de levererade och riktigt bra burgare. Nästa kategori är årets helhetstänk. Och då har vi Barrels. Barrels Burgers and Beer här i Stockholm. Vi har ju hängt med dem på hela resan så där. Vi vet ju att de har bra burgare, men vi har ju ofta också pratat om deras pommes. De är roliga med att de skapar nya sides som man kanske inte ser på andra ställen. Folk pratar till och med om deras haricots och det är en bedrift att liksom kunna göra en sån rätt så. De kommer ju hata mig nu. Men deras blooming onion. Den tar sjukt lång tid för köket. Den tar upp en fritös. Den är jobbig, men den är så god. Och den finns ingen annanstans än här och på Outback Steakhouse i USA. Det är ju därifrån inspirationen kommer liksom. Men det är, gillar man lök så är det nog det bästa man kan beställa, tycker jag. De är ju liksom shortlist som de bästa kycklingvingarna i stan, i Stockholm. Och då finns det ändå ställen som bara fokuserar på kycklingvingar liksom. Sen har vi årets veteran och det är Casual i Malmö. De har ju förändrats sedan 2015 eller 2014. Jag kommer inte ihåg när de öppnade. Det känns lite som att komma hem. Även om man bara är där någon gång ibland så de har verkligen bibehållit en otroligt skön vibe med liksom klassiska burgare. Klassisk hiphop. Klassisk hiphop, precis. Men det är lite kvalitet, eller hur? Ja. För man känner att man vill hänga där. Det är en schysst lokal, som du säger. Schysst musik, genomtänkt. Schysst öl också, alla sides. Det är alltid bara, det är nice att hänga där. Lite som Flippen är fortfarande nice att hänga, men
de lyckas hålla i kvaliteten bättre än vad Flippen gör, tycker vi. Ja. Nästa är årets kampanjburgare. Och det är faktiskt, för mig är det Smashburger Taco på Brödernas som togs fram av Dick Axelsson och Fimpen. Det är deras Dirty Burger som de har gjort i taco-burgarform. Ja, men att ta en trend, göra den och sen så liksom få den att leva vidare. För att jag ser inte så många som gör burgartacos på TikTok längre. Men den får leva vidare. Ja. Den blir inte bortglömd. Jag tänkte precis säga det. För mig är det ju inte en TikTok-grej utan för mig är det Brödernas grej. Det är faktiskt lite roligt. Snyggt. Ja. Eller den där TV-kocken. Ja, han som hittade på det kvällen innan på Instagram. Han fick en uppmärksamhet. Just det. Ingen annan. Det klipper vi bort. Vi löser ny post. Ja. Nej, det ska vi ha kvar. Nästa är årets vegoburgare. Då har vi Basel Burgers. Alltså det är ju ingen eftertanke utan de lägger lika mycket energi på de här vegoburgarna som sina köttburgare. Jag är fortfarande så otroligt stolt över att de var så här. Men vi ska inte bara göra lite vego utan hela menyn är vego och det pungades ut i alla deras restauranger. Det är fortfarande häftigt så många år senare. För det är de enda som har gjort så att verkligen hela menyn finns. Nästa kategori är årets hype. Och det är O's i Göteborg. Det var länge sedan vi fick så mycket tips om ett ställe. Ni måste testa O's Street Food i Göteborg, eller utanför Göteborg. Ja, det är en foodtruck i utkanten. Vi gillar ju deras burgare. Sen var det ju inte det bästa vi ätit, men det var jävligt. Det är coolt när alla kollektivt liksom tror på en hype och liksom. Ja, men jag åkte ju ut dit, var där strax efter öppning, det var kö, det var liksom folk pratade i kön om hur hypat det var. Så att jag fick ju uppleva det på plats också. Det var verkligen en hype och de lever ju upp till det också. Som du säger, det är inte den bästa burgaren vi ätit, men det är en riktigt bra burgare. En av de bästa i Göteborg, hands down. Och det är kul när det blir så. Det är inte ofta det händer, men. Nästa kategori är årets eldsjälar. Och där har vi en delad plats. Och det är faktiskt Rekas Burgers i Malmö och Knifetime Burgers i Knivsta. Det är ju för att de åkte ner till Spanien och representerade Sverige på The Champions Burger i Barcelona i finalen där. Alltså det var ju långa dagar, det var 10 dagar och det var hårt arbete. Men oj vilka burgare de levererade och oj vad de jobbade på och kämpade och bara gjorde bästa hela tiden. Det var många gånger vi hörde det här är de bästa smashburgarna vi någonsin testat. Liksom. Och det är ju skitkul. Ja. Men det känns som att de har ju visat Spanien lite grann hur man kan göra en bra smashburgare. På ett sätt som inte folk riktigt fattar. Jag tror de satte Sverige lite på kartan för många tror jag. När det kom till burgare och sen har vi Sveriges bästa burgarkedja. I december så gjorde vi ett omfattande test och utsåg ju faktiskt Mr. York. Och de är ju helt klart värdiga vinnare av den utmärkelsen. Det är gud vilka bra maffiga burgare. Och så roligt att se hur de har växt explosionsartat men till synes utan egentligen att tumma på saker. Vi har ju fått jättesnygga, jättegoda burgare oavsett vart vi har käkat på Mr. York runt om i landet. Och det är ju verkligen en kvalitetsstämpel. Ja. Och slutligen har vi årets inspiratör som inte är en restaurang utan en person. KL Burgers på TikTok och Instagram. Han har ju blivit viral med många av sina burgarskapelser och det är ganska coolt att se att han lyckas bryta igenom eller vad man säger. För det är inte många som gör sån här burgarcontent i Sverige. Eller jag vet inte hur det är i andra länder men alltså han får ju miljontals visningar så han gör ju mycket rätt liksom. Ja, det är hemmaburgare som ser riktigt goda ut. Ja. Det är maffiga grejer liksom. Det är ju skitkul att följa menar jag. Vi får ju också inspiration av att titta på hans burgare. Han är ett med algoritmen så vi måste ta ett snack med honom. Nej men det är skitkul att någon från Sverige når ut så. Och på tal om Sverige. Ja. Let's gå igenom topp 10-listan. Ja, nu har vi ju pratat om ställen som vi tycker har stuckit ut på olika sätt. Men vi har ju faktiskt framför oss de 10 bästa. Vi har ju röstat, vi har diskuterat, vi har slagits. Det var inte helt enkelt. Man kan inte alltid vara överens liksom. Nej, precis. Det var inte helt enkelt och listan ser faktiskt inte ut riktigt som jag tror någon av oss tänkte sig att den skulle se ut för bara några månader sedan. För det här är månader, alltså in the making. Det är verkligen inte bara någonting vi hittar på dagen innan det här. Så alla har ju sina starka åsikter. Det är ju vår grej liksom. Så coolt att men vi får alltid ihop ett resultat i slutändan. Absolut. 10 exceptionellt bra ställen. Ska
Ska vi börja med 10? Börja med 10. Tycker det. Ja, men på 10:e plats har vi ju då Rocking Grill. De kör ju riktigt tunt California Smash-burgare. Men de levererar också. Och de har enkla smaker, det finns någonting på menyn för alla. Den här typen av burgare som de gör är det ju jättemånga som försöker göra nu och som har börjat göra i år och sånt där. Ja, lite extra supersmashat. Ja, men precis. nästan knapriga kanter. Exakt. Men de här har ju kört den stilen nu länge och gjort det bra och fortsätter göra det bra. Och där är du lite inne på det jag också vill ge dem en låg för. De är ju veteraner i gamet. Och de har ju alltid hållit hög kvalitet. Och vi vet att det är väldigt svårt att lyckas med det. Så ja. Sen gillar jag deras sköna neon diner estetik. Som I början så var jag så här, det här är bra, men jag tycker att de har verkligen hittat rätt. Särskilt i Hamburg Sjöstad, den restaurangen. Jag tycker att den har superskön vibes. Plats nummer 9. Bonden och burgare. Väldigt gårdsmejeris restaurang. Jag var där i somras och käkade och det är så himla bra. Det är så coolt att de har skapat ett litet burgarmecka utanför ute i natursköna Väddö. Ja, det är så roligt att de har steppat upp, för både du och jag har ätit där i flera år. Och i början de körde fryst kött och sen så bestämde de sig att nej, men vi kan inte skapa Sveriges enda burgarcheddar och inte köra från grunden. Ja. Och de har ju jobbat med brödet och utvecklat det själv. De har hela tiden jobbat med alla såser, alla smaker, allting. De lyssnar på sina gäster och som sagt, åka ut dit, sitta vid vattnet och äta en av de godaste burgarna i Sverige är ju bara... Ja, det är superfint där. Men de har ju verkligen hantverk i blodet på grund av sin ost och sin bondgård och allt det. Så det faller ju sig naturligt för dem att göra någonting bra. Man känner ju det direkt. Men förstå hur svårt det är samtidigt. För att de har ju den här ekologiska gården, de ligger jättenaturskönt. Det är väldigt lätt att tänka sig att det blir en turistfälla. Folk kommer oavsett Så att då kunna steppa upp och bara bli bättre och bättre. För att jag tycker det är så bra, jag skulle vilja äta den här burgaren året om. Håller med. Plats nummer 8. Där hittar vi Moe's. Tasty Moe's. På en parkeringsplats i Kista. Fortfarande kanske den ocharmigaste platsen att äta en burgare på, måste jag välja att säga. Platsen får de ju ett minuspoäng för. Men burgaren är ju precis lika god som jag minns den. Så som den var första gången jag åt den och fick den här lite mindblown. För jag tar alltid den med chili cheesen och det är alltid den när den poppar. Ja, det är utmärkt. Men både känslan och smaken, det är ju street food. Alltså i fingerspetsarna, ute i fingerspetsarna, det är ju riktigt bra alltså. Men det är street food med precision också. Du och jag har ju stått och beundrat när de gör de här såsspiralerna. Alltså allting, det är ett hantverk i det. Verkligen ett hantverk i det. De finns ju där, men det känns som om de kanske tagit ett kliv tillbaka lite i drivet. Och de, som sagt, serverar en av Sveriges bästa burgare. Men jag önskar att de hade lite mer låga. Exakt, för det är lite synd nu. Nu har de ju öppet 3 gånger i veckan. Det är bara kvällstid eller eftermiddag där. Så att det har blivit en väldigt lokal angelägenhet. Det här är ju sådär, alltså man skulle vilja att alla har möjlighet att på något sätt komma förbi. Men nu blir det lite sådär, det blir lite lokal hemlis på något sätt. Och det är lite synd med den här kvaliteten. Ja, verkligen. Alla borde äta det. Men jag tror de är väldigt nöjda där de är. Och det ska de vara. Men när vi snackar den här listan, då kanske vi vill känna att det är något som de vill utveckla. Ja, lite mer låga. Ja, precis. Men superbra. Gud vad hungrig jag blir när jag ser det. Det är en värd sin placering. Fortfarande en av de bästa streetfoodburgarna i Sverige. Punkt. Nummer 7 då. Barrels. De gör en ny resa nu. De börjar ändra på saker. De testar nya tekniker. De pratar om nya månadsburgare. De satsar mycket på sides. Så jag tycker det är mycket positiva vibes i Barrels. Ja, de har gjort om brödet nyligen och som har blivit superbra. Alltså deras nya bröd. Det är verkligen jättebra att du sa det. Men det är mycket grejer som händer här. Och allting ser ganska positivt och bra ut. De är ju fortfarande någonstans ett renodlat burgarställe och de gör exceptionellt bra burgare. Men de gör ju också exceptionellt bra mackor och kyckling och sides. Och de jobbar verkligen hårt på att försöka inte bara bibehålla någon slags grundnivå, utan de pushar hela tiden och försöker hitta på nya saker, hitta nya vägar.
Och det älskar man ju. Ja, men det är lite roligt för många av burgarna som de har fanns ju på menyn när de öppnade. Så mycket ser ju samma lika ut, men man känner hela tiden att de tweakar på saker. De ändrar lite i receptet på såsen. De ändrar lite hur de picklar vissa grejer och så vidare. Och de lägger till och tar bort saker för att testa och se vad de själva är sugna på. Så att det... Men det är just det där vi snackade om förut, liksom att det är inte trött. Bilden var framför oss här, det är ju en av våra favoritburgare hos Parasite, Triple Smash. De har ändrat smash-tekniken på hur de bara gör den början. Just det. Och sånt där älskar man ju när de bara, men det finns, vi kan göra den här början bättre. Den är redan jättebra, men med några enkla grejer så kan vi ta den till nästa nivå. Och så har de gjort det. Det är superkul liksom. Ja, men de försöker ju verkligen vara någon slags bra streetfood-destination i en väldigt snygg restaurangmiljö med bra service och sånt där. Och de gör det väldigt, väldigt bra. Håller med. Plats nummer 6 på listan då. Riktigt gammal favorit. En klassiker i burgarstopp. Frankies favorit. En Frankies favorit till och med, precis. De körde ju väldigt, väldigt länge från sin lilla kiosk på Sveavägen till för inte så länge sedan så gjorde de ju ingenting med menyn. Men i samband med att brorsan tog över, i samband med att de fixade stället på Söder, så ville de ju också förnya sig själva. Och de förnyar sig själva genom att lägga till en klassisk cheeseburgare på menyn. Vilket är fantastiskt roligt på något sätt. Ja, det är bara de som skulle kunna göra det. Och att de dessutom lyckas lägga till kanske Stockholms bästa, kanske Sveriges just nu bästa klassiska cheeseburgare. Den är så himla bra. De jobbar med riktigt bra råvaror. Det är alltid mycket hängmörat kött i liksom. Och sen är det är rena tydliga smaker i cheeseburgaren. Det är typ det enda jag äter där. En av de bästa i Sverige utan tvekan. Och det är ju någonting med energin där också. Nu ska jag inte bli för flummig. Men sen brorsan tog över, de öppnade till ställe. Alltså man känner det. De vill göra riktigt bra saker. Och de tweakar verkligen saker hela tiden. Ja, precis. Och vi har ju pratat med dem och de berättar ju om sina planer och sånt. Bara wow, kör. Så det är ju kul. Det är bra att gå i dem. Det är lite det vi har efterfrågat på några av de andra vi pratat om. Men de har verkligen go. De vill göra nya saker och förbättra sig. Och det ger mycket alltså. Vi checkade igenom hela deras meny tidigare i år. Liksom, och det var ju kul att se att de experimenterar med spökköken där ute. Liksom, Dark Edition. Liksom i förorterna. Och liksom, det känns som att de letar efter liksom, det nya. Ja, och det är roligt som du nämner. För att de har ju sina nu 2 stycken containers. Ett i Täby, ett vid Tidningshuset. Det är väl fler på gång tror jag. Även de langar ju burgare av Frankies kvalitet. Det är ju inte så att man går dit och får en lite sämre burgare, utan du får ju en fantastisk burgare även där. Och det är ju ett kvalitetstecken, absolut. Indeed. Och nu börjar det bli spännande. Nu är det dags för plats nummer 5. Och då har vi en klättrare och det är Knife Town Burgers i Karlshamn och Uppsala nu. De flyttar typ nu från Knivsta till Uppsala. Så bra streetfoodburgare. Det är så enkelt och så himla gott. Jag fattar inte riktigt hur de gör det i den där lilla trucken. Nej. De kan ju verkligen mat. Alltså vi snackar texturer, smakbilden, allting är skräddarsytt för att ge en så bra burgare som möjligt. Och det är därför de klättrar varje år. För de levererar hela tiden. Ja men precis. Jag är helt säker på att vi pratade om det i förra årets lista. Men jag kommer ihåg första gången jag var där och käkade dem när det var iskallt och vi stod på parkeringsplats, det blåste grejer. Men det var ändå så mindblowing gott. Och de fortsätter ju. Varje gång vi är där så är det liksom mindblowing gott. Nej, men jag har aldrig fått en dålig burgare där. Nej. Och det är rätt coolt. Liksom. Man har ändå käkat där flera gånger genom åren nu. Liksom. Det sitter som en smäck varje gång. Och de jobbar verkligen mycket med hantverket. Jag vet att de har ett lokalt bröd liksom, från ett bageri. Och liksom, jag tror att de jobbar väldigt, väldigt mycket med just råvarorna. Och särskilt köttet också. Det är superkul. Alltså, när vi åt dem i Spanien också, där de liksom ändå kämpade lite i motvind med att ta en svensk burgare till Spanien och kunna försöka efterlikna den så mycket som möjligt, så som de levererar den här. Jag minns ju Linus liksom tar en tugga och bara, står jag i Knivsta eller? Det var lite varmt. Exakt jag så. Men det är skitkul att det är så. Det är precis som jag sa innan, de kan sin mat. Att de lyckas liksom tolka sin egna burgare med de råvarorna och få till den här. Nu är jag i Knivsta, för den smakar typ exakt som den gör i er truck. Nej, så jäkla coolt. Och kul också att de flyttar in till Uppsala. Så att fler personer får käka där. Absolut. Absolut. Och nummer 3. Nej! Innan den här. Jag satt den.
Fan vad dåligt. Vilken jävla rivstart. Och sen har vi nummer 4. Och det är ingen mindre än Rekas. Malmö-Lund. Vad de har visat framfötterna i år alltså. Ja. De och någon har ju verkligen... Hej, vi testar nya saker. Vi testar att åka ner till Spanien återigen för att se om vi kan leverera där. Och det lyckades de med. De har liksom tagit fram nya coola kampanjbörjare som är något helt nytt. Ja, Och de har öppnat en till restaurang. Att de har expanderat till Lund och blivit bättre. Bara det. Ja, verkligen. Det är inte många som liksom lyckas med det. Nej, det är ganska unikt skulle jag säga. Jag tror att de behövde avlastning. För de hade så, varje gång vi varit där så har det varit så otroligt mycket tryck. Liksom. De här stora lokalerna är helt fulla. Ja, för det är det som är lite roligt. Nu har ju vi satt dem i lite rampljuset för att vi tycker väldigt mycket om dem. Det har ju gjort att det har blivit ett enormt tryck på dem. Men de blir ju bara bättre och bättre och växer och blir bättre. Deras fantastiska stekytor är också top tier. De jobbar hela tiden med att förbättra brödet. Det finns ju också ett driv där. De vill göra sakerna bättre hela tiden. Och det känns verkligen i början. Men det som jag tycker med Rekas som gör dem speciella också är ju just att de har kötthandeln. Vägg i vägg. Eller liksom köket är ju det som delar. Och att det är en så kort kedja att de plockar köttet, maler det och sen så ut i restaurangen. Det är riktigt bra kvalitet på det också. Ja, liksom. de kan ju ha en annan kvalitetskontroll än när man får en leverans från någon och kanske inte ens maler det själv och så vidare. Så de har ju verkligen den fingertoppskänslan. Och köttet är ju för mig ett av det viktigaste i en burgare. Och de kan verkligen hålla den på top tier. Jag tycker lite roligt, det är ju att deras smashburgare, de ser ju lite olika, eller lite annorlunda ut än alla andra. Så jag tycker man kan se på varje liten köttpuck på något sätt att det är en Rekas smash. 100%. Och det är jättefascinerande. Det är jättekul. Det är ju personlighet i dem, som du Verkligen. säger. Jag skulle känna igen en sån puck. Ja. Och även utan bröd och dressar. Det där är Rekas. Ja. Och det är väl också någonting. Att de lyckas göra sin egna grej liksom. För oss det är ju Skånes bästa burgare. Jajamän. Södra Sveriges bästa burgare. Jajamän. Det räcker att säga så. Det här är riktigt bra. Gå hit. Ja, men då har vi gått igenom burgare 10-4. Några riktigt goda och välförtjänta placeringar som vi har delat ut. Men jag tycker det är dags att vi tar topp 3. Jajamän. Verkligen. Innan vi hoppar till topp 3 här på listan så vill vi ta tillfället i akt och tacka våra fina sponsorer som gör både den här filmen och vår lista möjlig. Men nu tycker jag att vi delar ut pokalerna. De har ju varit en av de mest populära burgarhaken de senaste åren och de fortsätter vara populära och de levererar alltid. Och de lyckas ju kombinera väldigt, väldigt bra mat med exceptionell service. Gud vad välkommen man känner som man går dit. Det känns lite lyxigt att vara där. Allt är top notch. Ninos som äger BAP, vi har pratat med många gånger och så vidare. Han söker alltid driva konceptet framåt, han är inte rädd för att ta vissa risker. Man känner bara att det här är ett restaurang, ett varumärke som bara kan bli bättre och bättre och bättre. Och det är ju den energin som vi uppskattar så himla mycket hos BAP. Jag tycker att de är bra månadsburgare också. Jag gillar att de kör sin Bat Mac i februari varje år liksom. När de kör sin streetburgare, att de faktiskt kör med ett old school sesambröd trots att de aldrig gör det i annat fall. Att de har haft burgare inslagna i aluminium för att just den burgaren ska ha den stilen och sånt där. Att de gör det lite extra liksom. Precis, de kör 100%. Och det är en värdig tredje placering. Helt klart. Verkligen. Nu står vi då här i centrala Stockholm och ska dela ut tredjeplatsen. Och det är BAP som har kommit på tredje plats i år. Och de kom ju på andra plats förra året så vi är lite osäkra på hur de kommer reagera. Alltså är det ju, de är ju riktiga vinnarskallar så vi vet ju att de vill ju vara bäst men vi hoppas att de kommer tycka det här är bra ändå. Ja, men det är ju en otrolig prestige att hamna på tredje plats. Verkligen. Jag hoppas verkligen de blir stolta. Nu kör vi. Nu kör vi. Okej, då väntar vi här utanför på Ninos. Yes. Ja, han är på väg när som helst där, så vi står och fryser och väntar på honom.
Ska haffa honom? Det kan bara bli bra. Vi står fortfarande här och väntar. Vi måste... Okej, bra. Ska vi köra en gång till eller? Och fortsättning. Jag hänger med. Ja. Tjena, är det bra? Du, vi har någonting till dig. Okej. Ja, vi har någonting till dig. Jag gör så här. Men Linus, grattis. 3:e plats? Ja. Fan, vi sjunker. Vi tycker ni gör sjukt på början. Tack som fan, tack som fan. Tack, en större pokal i år. Tackar. Grattis. Ja, grymt. Ja, men sjukt bra jobbat i år. Nej. Kärlek till alla börjare där ute. Nej, men ta det som något positivt nu. Ja, 100%. Ja. Nu jobbar vi hårdare. Ja, Det absolut. vilar. Som fan. Han är glad. Tackar. Det blir bra. Det får man kämpa för nästa år. Nej, vi är glada. Men det är bara, vi strävar efter toppen så att vi kommer kämpa på ännu hårdare. Ja, men BAP har ju tappat en placering. Men de har ju inte tappat i kvalitet. Men konkurrensen har blivit vassare i år. Ja. Gotland Smash Food Truck. Benjamin. Vilken otrolig burgare alltså. När man sätter tänderna i hans burgare så förstår man hur burgare ska smaka och hur burgare ska vara. Det är jättehäftigt. Ja. Alltså jag tycker det är så coolt för att han är så ny i burgargamet. Men ändå liksom kan han så mycket. Hur länge har han haft trucken? 1,5 år? Ja, 2 år, någonting sånt. Alltså bara det faktum att de står utanför Stora Coop i Visby. Lite random på en parkering och så bara serverar de en av Sveriges absolut bästa hamburgare. En av världens bästa burgare faktiskt. Och vi har ju käkat både på sommaren och på hösten och på vintern. Och det är lika bra varje gång. Han slår lite med någonting. Alltså det är rejält med fett i köttet. Eller hur? Han kör mycket svartpeppar, det vet vi. Från den här crusten. Han smörar brödet rejält. Det är mycket ingredienser. Allting går full throttle liksom. Och det måste man ju uppskatta. Ja, men också... Han litar ju på sina smaker. Precis, men han har också hittat den här balansen. Det är ingen som tar över för mycket Nej. heller. Nej. För det händer ju ganska ofta tycker jag. Absolut. Ja, det finns den här klassiska cheeseburgaren som passar alla. Men sen finns det de här lite mer... Ja, men alltså när man hör att det ska vara lime i en burgare så blir man lite skeptisk. Så äter man den och bara, men det är ju jättegott. Och det är det jag tycker är nästan mest spännande. För vi kan ju se väldigt tydliga influenser i vissa beståndsdelar av hamburgaren. Men de har ju en helt egen identitet. Han serverar ju sina burgare och de är inte som andras burgare. Och det värderar vi väldigt högt. Jajamän. Väldigt högt. Tja, nu är vi på Visby. Och vi ska dela ut silverpokalen. Let's go! Fan vad fint det är. Bakom oss ligger Gotland Smash Food Truck. Celine är redan där och småpratar med Benjamin. Hur är läget? Det är bra, är det själv? Det är bra. Men han vet inte att jag är här. Och han vet framförallt inte att jag har de här grejerna med mig. Häng på bort så får vi se hur han reagerar. Kul att se dig! Detsamma! Ja, färgglad du är. Ja, men de ville smita in på Dollar Store. Jag bara, jag går och minglar med dig istället under tiden. Man ska komma hit och se hur det är på julen. Ja, Danny. Där har han också. Där är han.
Åh fy fan! Det händer grejer vet du. Nej, skojar du med mig? Det här var jag inte beredd på. Varsågod. Jädrar! Fan, jag har ju en burgare som ligger på nu. Jäklar. Andra plats i hela Sverige alltså. Andra plats i hela Sverige. Det här är mycket att ta in alltså. Jäklar. Men gud. Jag måste bara vända på den här burgaren. Vilken jäkla surprise. Fan vad fint det är. Fan vad fint det är här. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Alltså fy fasen vad kul alltså. Tack så jättemycket. Andra plats i hela Sverige. Ja. Det finns inget bättre kvitto än att man faktiskt älskar vad man gör när man får något sånt här. Så alltså otroligt stort tack verkligen. Det värmer börjar i hjärtat. Verkligen. Tack så mycket. Fina det. Fint det är. Otroligt fint. Nu blir nästan tårögd här faktiskt. Fan vad fint det är. Ja, vad fint det. Allt slit har gett utdelning, helt enkelt måste jag säga. Det är så jäkla kul att man har en passion för att göra någonting och så får man det här. Det är svårt att beskriva med ord verkligen. Jag är otroligt stolt över alla som jag har haft som anställda, medarbetare och alla som har gjort det här möjligt verkligen. Och det är mycket stöttning på vägen som har krävts. Men vi kommer såklart inte slacka för det här utan vi kommer väl fortsätta jobba mot första platsen. För fjärde året i rad är Funky Chicken Food Truck bäst i Sverige. Och för mig var det tveklöst. Alltså det var en solklar liksom första plats för mig. Ja. Och jag kan ju säga, när vi hade omröstningen, det var etta hos alla här. Det är så sjukt bra. Och det är så sjukt bra varje gång man går dit. Stekytan är överlägset bäst i Sverige. Och liksom de sätter sina smakkombinationer. Experimenterar fram burgare liksom i ett halvår innan de släpper dem. Och de är ju knasiga ibland alltså. Ja men alltså den senaste när det står mango och Granny Smith äpplen på en menyn så blir man lite så här: vad är det jag ska äta för man någonting? Man suckar till, man tar en tugga, man är så här, jag köper det. Det är skitbra. Men som du sa förra gången, vi hade aldrig fått såna här smaker i en burgare tidigare. Och det säger ju någonting om vad de skapar för någonting. Det finns ju inget ställe i Burgar-Sverige, varken förr eller senare kanske, som har inspirerat så många ställen. Som så många har försökt efterhärma, som så många har försökt likna. Det är bara Funky som kan göra en Funky-burgare. Jag tror att det är många som tittar på Funky, men Funky tittar någon annanstans. De tittar ut i världskosmos. Absolut. De är ju matintresserade och smakintresserade och verkligen så här, på en gastronomisk nivå sitter och pillar med små detaljer. Och det märks i deras smakkombinationer och deras skapelse. När vi är ute och reser, då kanske vi unnar oss en god kaffe. Och då frågar de, var är ni ifrån? Stockholm, Sverige. Drop Coffee säger de då, som är ett väldigt bra kafferosteri där. Och när det är öl så kanske de säger, where are you from? Sweden? Omnipojo säger de då. Folk börjar säga det om Funky. Jag vet inte om ni har tänkt på det när vi snackar med folk. Funky chicken, I want to try that burger. Och när vi pratar med de burgerintresserade i Spanien, i England. Så de är ju blivit namn som är internationellt gångbart. Det är en food truck i Nacka. Och folk i Tyskland vet vilka de är. Folk i Spanien, USA. Inte det häftigt att de kan skapa ett sånt varumärke och så goda burgare? Funky är så pass bra att vi nu med den här listan höjer deras placering på vår topp 25-lista på worldsbestburgers.com. Och en sjätte plats va? Yes, stämmer. Det är coolt. Det är starkt. En av världens bästa burgare i Nacka. Grattis Funky, grattis oss, grattis Sverige. Alla är glada. För fjärde året i rad, Funky vann och de är burgarvärldens Messi. Är man bäst så vinner man. Och de förtjänar det här så himla mycket. Jag håller verkligen med. Nu står vi här i Nacka strand. Ett blåsigt Nacka strand. Men ett vackert Nacka strand. Ja, absolut. Det är dags att dela ut första priset i Sveriges bästa burgare. Häng med. Liksom hur ska vi bara... Tja, nu ska vi bara, liksom de kanske inte ser, ska vi bara glida upp och bara bonk? Om vi lyckas smygbonka så tycker jag vi ska smygbonka. Ja, och sen bara lägga upp sakerna så eller? Ja. Då är den först, för den är svårare att se vad det står. Ja.
Ja, just det. Vi ser vi kommer ner här. Jag tror det faktiskt. Middag, det kanske är det. Hallå! Snart är det jul. Du tänkte en julklapp kanske? Ja. Ska man ha nu eller? Det är dags. Inte klapp. Det är sant. Är det sant? Det är sant. För 4:e året. Fy fan. Det är helt jävla fantastiskt. Alltså jag måste ju... Emil är där nere, jag måste ringa upp dem bara. Ja, det får du göra. Tjena, du måste komma upp nu. Komma upp, jag hämtar in dig här. Ja, skynda dig. Här, lasta. Snyggt. Jag vet, han tänker direkt. Åh shit, fritösen har gått i golvet. Ja. Fan, hon är helt andfådd ju. Jag har sprungit hela vägen från laget. Då får du ett pris. Ja. Nej! Jo. Nej, på riktigt. Ja. Jävlar! Jag gjorde det. Fy fan, vad sjukt. Ser du här Johan? Fy fan. Johan! Jag har två! Jag har två! Vi behöver en större truck. Ja. Förlåt, jag brukar börja men du är van. Åh nej! Ja, nej, it smells like burgers. Fan. Det här känns ju helt sjukt alltså. Verkligen. Men alltså jag ska veta, vi pratade lite om men vad är liksom Funkis nästa steg, vad ska ni göra? Och det kom som en blixt från klar himmel, kommer ge nya börjare. Vi var ju lite smånervösa, nu ringer vi. Han kan gott vänta. Vi var ju lite smånervösa just för vi tänkte, har vi gått för wild and crazy nu? Eller vad, liksom, hur ska det här mottas? Har vi ballat ur helt nu? Nej, men vi gillar den känslan. Ja, det är liksom, okay. Man ska hitta något nytt, man ska liksom... Och det är det den här listan försöker symbolisera. Ja, man är inte bara nöjd med det här liksom, man försöker göra något extra. Ja. Anyway, grattis, vi hade en omröstning och ni kom etta bland alla tusen liksom. Så... Shit, vad mäktigt Ja. alltså. Ja, men så grattis och ni förtjänar det verkligen. Det här är det viktigaste i världen för oss, alltså, verkligen. Det är sån jävla, vad säger man, kvitto på arbetet och timmarna man lägger ner. Så. Mäktigt. Grymt. Tack så mycket. Ja. Ska vi äta någon Tack burgare så också fan! kanske? Ja, det ska ni få göra. Jävlar. Fan vad fett alltså. Fan, du stämmer livet av mig. Sveriges bästa burgare. Ja, jag har varit lurad. Jag var ju bara springa upp. John ringde och sa du måste komma, det har hänt något. Och för ett par veckor sedan så åkte vår fritös ner i golvet. Så det var till frityrolja över hela truckgolvet. Och det var en fredag eftermiddag så det var härligt avslut. Så jag tänkte att kan ha hänt igen, vem fan vet, jag springer. Så jag kom ju upp anfall och så fick jag syn på er och tänkte vad fan är det här? Nej, det känns helt sjukt. Såklart. Det är ju verkligen fantastiskt alltså. Verkligen. Fan, alltså knäsvagt och ja, fantastiskt. Ödmjukt. Det känns helt galet. Vi verkligen ödmjukt tar emot det här. Alltså. Det är inget vi tar för givet. Dagligt slit och slipande av och vad säger man? Upprätthålla kvalitet helt enkelt. Då har ni fått följa med oss när vi har gått igenom från plats nummer 10 upp till nummer 1. Jag hoppas ni har tyckt om det här. Hoppas ni håller med oss. Om ni inte håller med oss, berätta. Glöm inte bort att hela listan består av 100 burgare och ni hittar den på sverigesbästaburgare.se. Vi har sjukt mycket resor planerade för det kommande året. Och vi behöver era tips var vi ska någonstans. Och vi hoppas att du följer med på den här resan. Vi ses!